Då ska jag beräkna värdet på det här uttrycket om x är lika med 7. Så jag skriver här då 25 minus 3 multiplicerat med x som är 7. Och 3 gånger 7 det är 21, så det här blir 25 subtraherat med 21 som är lika med 4. Så svar uttryckets värde är 4.